Jag läser ur Psaltaren. Herre, till himlen sträcker sig din nåd, din trofasthet ända till skyarna. Din rättfärdighet är som väldiga berg, din rättvisa som det djupaste hav. Herre, du hjälper både människor och djur. Din nåd är dyrbar, o Gud. I dina vingars skugga finner människor tillflykt. De får njuta överflödet i ditt hus. I din glädje strömmar stillas deras törst. Ty hos dig är livets källa. I ditt ljus ser vi ljus. Lite konstigt är det att den här Psaltarpsalmen dyker upp just idag. Visst är den fin och så, men hade den inte passat bättre förra söndagen när temat var livets källa? Ty hos dig är livets källa, i ditt ljus ser vi ljus. Jag hör till dem som tycker att kyrkoårets olika teman är en riktig skatt. Det finns så mycket att hämta här, och samband och sammanhang att upptäcka. Det finns ofta något väldigt logiskt i hur de olika temana följer på varandra. Och så är det verkligen just idag. Vi går från söndagen som var, livets källa, till temat Jesus skapar tro som det är idag. Och det är den här Psaltarpsalmen som knyter ihop söndagarna. Var kommer tron ifrån? Och hur blir den till? Det är säkert olika för olika människor, men för mig har tron väldigt lite med intellektet att göra. Min tro bor inte i första hand i huvudet, och den varken stärks eller försvagas av logiska argument. Nej, min tro bor i hjärtat. Det är sånt som berör på djupet, som skapar känslor, musik, poesi, konst och naturupplevelser som hjälper mig att fördjupa min tro. För dig är det kanske på ett annat sätt. Du kanske vill ha det logiska, rationella, faktakunskapen. Eller så är du en sån person som söker och finner näring för din tro i gemenskapen. Och inget av det här är fel. Allting är bra. Det ska vara olika eftersom Gud har skapat oss olika. Och Guds tilltal berör oss på olika sätt. Men Guds tilltal berör oss hur som helst. Om vi låter det. Får göra det. Det är lätt att fastna i görandets teologi, att tro att det är genom handling som vi blir styrkta i vår tro. Och visst, ibland är det ju så. Vi behöver be, fira gudstjänst, hjälpa och bli hjälpta. Men vi behöver också få bara vara i Guds närhet. För tro är ju ingenting som vi kan skapa. Tro är relation. Och det kan inte finnas någon relation om det inte finns ett samtal. Och samtal består ju faktiskt av en hel del lyssnande. Hos dig är livets källa. I ditt ljus ser vi ljus. Det är först när vi närmar oss källan som Jesus kan skapa tro i oss. Så kanske är det här en alldeles utmärkt dag att stanna vid källan en stund. Att lyssna och känna efter och se vad som händer. Inte göra så himla mycket kanske, utan att vara stilla. Och se vad Jesus gör med dig. Gud välsignar dig och beskyddar dig. Gud låter sitt ansikte lysa över dig och visa dig nåd. Gud vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid och fred. I Faderns och Sonens och i den helige Andens namn. Amen.